Hej och välkomna till Swedish Swift Racing Cup. Jag heter Martin Björgvik och kommer tillsammans med Carl Tiselius kommentera kvällens race på Crit City. Det kommer bli rejält hårt för de som kör och mycket spännande för oss som tittar, hoppas vi. Och med de orden så lämnar jag över till Carl. Ja, tack så mycket. God morgon, god eftermiddag och framförallt god kväll allihopa. Jag har laddat riktigt länge för att få säga den här kopian på Nathan Guerras introsnack. Och nu är det väl så att de flesta är väl hemma i Sverige, så att vi får säga god kväll helt enkelt. Vi börjar ju närma oss 19.00 och det ska smälla igång. 25:e smäller det brukar man säga. Och det här kommer ju bli så häftigt. Jag tackar så mycket för att du lämnade över mikrofonen till mig, Martin. Men jag vill jättegärna att vi pratar lite om vilka vi är. Vi kommer sitta här och prata nu i 10 veckor. Inte i sträck så, utan det blir ju just under det här, den här kuppen. Och Martin Björgvik, Mr. Swift i Sverige, du får jättegärna berätta här lite vem du är och var du sitter någonstans. Ja, jag heter ju Martin Björgvik och startade upp SZR 2015 ihop med ett par kompisar till och sitter nere i Urshult i södra Småland. Ja, kört Swift sedan dess och aktiv Swiftare nästan 5-6 gånger i veckan. Jajamän, och väldigt, väldigt kul. Och du, alltså på en skala 1-10, hur nördig kan man säga att du är inom Swift? Det är väl nästan du som sätter den där skalan 10 där, va? Eller? ja, det tycker jag nog. Jag har väl nördat ner mig fullständigt, tänkte jag säga. Men jag är ganska tekniskt intresserad från början, så att det är riktigt kul. Och det här är vi ju så otroligt tacksamma för. Väldigt, väldigt många svenskar. Vi kommer se väldigt många svenskar till start idag. Vi har herrar, alltså mixklass. Då är det A, B, C, D-kategori. Och sen har vi även damtävling som kommer att gå. En helt egen serie. 5 minuter senare. A, B, C, D-kategorier. Och extremt roligt. Jag ska också presentera mig själv. Jag är en 35-årig dalmas. Bor i Falun egentligen, men är nu lite ute på vift. Skulle egentligen varit i Nya Zeeland nu, men som så många andra så har man lite andra planer i vardagen. Och sitter nu i en liten lägenhet i Stockholm. Alltså löser situationen till det bästa. Det här kan inte bli bättre, att få sitta och hoppa in som huvudkommentator på det här. Det är otroligt, otroligt roligt. Jag tänkte faktiskt berätta lite kort om den här kuppen. Vi kommer kalla den för Swedish Swift Racing Cup. Och det är alltså 10 stycken deltävlingar, varav man kan räkna och få resultat då i totalen på 8 stycken. Och vi kommer att kickstarta igång det här med lite rolig prologtävling kan man säga. Vi ska in i Crit City och köra 15 varv på den här 2 kilometers slingan. Och riktningen blir mot Urs. Och då blir det alltså The Bell Lap som vi kör. Och det här kommer bli en fartfylld tävling helt klart. Men för att lugna ner den lite så kör vi inga power-ups. Och det gäller att vara smart och draftas. Så att vi har även lagt in en regel där att det inte finns några TT-bikes. Alltså man får inte köra på några time trail cyklar. Det är ju ingen idé att göra det. Då tappar man ju all draft. Vi kan berätta mer om sådana saker sen. Vi har också det att man måste ha ett pulsband på sig. Så kom ihåg det om ni lyssnar på det här nu och inte har på er pulsband. Släng på det om ni vill ha resultat. Ni ska inte förvänta er att få något resultat om ni sitter på en så kallad Z-Power trainer. Utan ni måste vara en riktig smart trainer. Ni ska vara registrerade på Swift Power för att kunna få ett resultat. Och ni ska ha anmält er i rätt kategori, och det betyder också att ni inte ska hoppa ner några kategorier om ni är rankade i en liten viss kategori då i Swift Power. Ja, det alltså, vi har ju några minuter kvar till start, så vi kommer prata om lite mer saker. Och någonting som är väldigt bra och roligt att prata om är ju vilka som kommer och erbjuda lite priser. Det är ju alltid roligt att vinna priser.
Och bland alla startande här, Martin, nu får du hjälpa mig lite här, men fanns det några regler? Det skulle vara utlottade priser. Jag ska berätta lite vad det är, men visst är det så att det blir utlottning på priserna? Ja, det stämmer. De kommer lottas ut bland alla svenska deltagare som kör. Alla som bor i Sverige och har en svensk bostadsadress. Ja, kommer de här priserna lottas ut då? Vi tillåter även andra att ställa upp och köra. Det är jättekul. Alla är välkomna. Ja, Swift Power Ranking poäng är gott nog för väldigt många, eller bara få vara med. Men vi nämner det, våran huvudsponsor i det här avseendet att ge priser då, det är Activitus. Och det är ju som ni nu säkert vet, de arrangerar även event här på Swift. Det är en testteknik och coachning, och det är för motionärer och även tävlingsåkare och tävlingsidrottare. Och Activitus bygger verkligen upp sin core competence inom att samla ihop erfarenhet och ny forskning i sitt arbete. De är med och sponsrar, och hör och häpna, en resa här, skräddarsydd träningsresa till Gran Canaria med Activitus, och där får man verkligen känna sig som en så här på proffsnivå. Man kommer ändå känna sig trygg, för den är ju skräddarsydd för sig själv. Riktigt häftigt. Kan också nämna då att Activitus kommer faktiskt nu att öppna upp, och de har redan gjort det, Swift coaching. Riktigt häftigt. Sen har vi nästa sponsor också, då är det Wahoo. Wahoo Fitness, som ni känner till dem om ni vill ut och titta på nätet vad de gör. Många sitter på Wahoo Trainers. Och jag vet inte, Martin, vi känner ju till Kicker, har vi väldigt många kompisar som kör på. Jag kör själv på en Kicker, väldigt nöjd. Sen har vi nästa företag då som sponsrar, det är Mårten. Mårten stavas ju då Mårten om man läser ut det så, men det är alltså ett svenskt företag som är världsledande, kan man lugnt säga, och har tagit fram ett nytt sätt att ta upp energi i kroppen, och de har då massa bra energi som man kan ta i olika koncentration och i drickaform eller gelform. Sen har vi också då sist här sammankopplat till Activitus då Gran Canaria, turistrådet där, som även är med och sponsrar då med det här med resan, och de ja, där kan ni ju titta själva, gå in på den hemsidan grancanaria.com och dröm er bort. Nu är det inte läge att åka dit just nu, men det är 20 grader sol och ni vet själva, Kanarieöarna, det ligger där omkring. Mindre än en minut till start. Det börjar dra och ihop sig. Ja, det är starten som kommer att vara nu är ju då A-herrarna. Riktigt kul. Och sen har vi B. Rullar iväg 19.01. Sen är det 19.02. Det är C-herrarna. Och D 19.03. Sen har vi damerna som kommer att rulla iväg 19.05. Och Martin kommer att klicka över så vi följer herrarna. Vi kommer att kommentera lite tips och tricks och saker också, men ni kommer själva se. Det som är väldigt fascinerande är att nu inom några sekunder kommer alla här i startfållan förhoppningsvis trycka upp en riktigt hög watt för att kunna liksom katapulera sig iväg i starten. Så det gäller att inte vara ouppvärmd när man kör igång. Det blir fullt ös från början. Vi följer ju en känd swiftare. Jajamän, vi ska se här. Nu står det watching Martin Björgvik. Aha, men det ser ut, man känner igen honom på sina rosa strumpor här. Det är Samuel Brännlund. Här ser ni också skylten över Samuel. Jag tror att det kommer hoppa över till ett annat namn om du bara klickar en gång också, Martin, så ser ni. Men ni ser här på vilken effekt och vilken effekt de ligger på. 400 watt, nu börjar det lugna ner sig lite, men det är där omkring. Och vi kommer att ta oss upp i det böljande landskapet, och vi följer alltså A-herrarna nu, och ja, ni ser, de är redan uppe i 50 km/h, det går lite upp och ner här. Så kan ni få följa med på banan. Och Martin, du får välja. Det är Martin som sköter tekniken, så att han får välja vilka han vill följa. Vi skulle också kunna se B-starten, men vi ser här att det har redan spruckit av. Och den här banan är ju så pass
tuff i inledningen åt det här hållet. Alltså det blir ju böljande uppför. Så då blir det väldigt svårt. Om ni tittar upp i högra hörnet så ser ni att det är ett pärlband med röda pluttar som inte har hängt med i första klungan. Samtidigt har vi också några som har tryckt på riktigt hårt och ligger före två stycken här längst fram. Vi kan kika på dem lite längre fram sen. Men ni kan titta här och få en bild över hur utspritt det blir direkt från start. Vi har 20 sekunder till start för att se, så jag tror vi swappar över till dem lite och kollar hur det ser gärna, ut. Gärna, för vi kommer komma tillbaka till alla klasser. Och här tror jag står på Fredrik Örnlid som är en topp C-åkare. Just det. Där kommer de iväg. Mm. Och vi har jättemånga olika lag med här. Nu ska ni få se på den här starten också. Det är alltså fullt blås från början. Och om ni ser i högerspalten så är det ju inte bara svenskar med, utan det är mycket glädjande att vi har faktiskt ett väldigt internationellt startfält till premiären. Och nu är det så här att vi kommer prata om det lite senare också. Vi har haft lite trassel med att få ut eventet i tid i både ja, framförallt på Swift då, enligt vanliga där man lägger in event, men sen ska det vara kopplat också till Swift Power och så att det har inte legat ute förrän bara för några timmar sedan. Så vi är så glada av att se över 100 stycken till start i C-kategorin här då, som ni ser i högerspalten. När man tittar här på hur Fredrik Örnlid trycker sig framåt i fältet och försöker hänga med, nu ser ni även faktiskt en ganska utzoomad översiktsbild uppe i högra hörnet, och ser ni hela banan också. 2 kilometers varv som går runt, lite highlightat där i den här stadsmiljön. Det här är ju en fiktiv värld som vi kör i. Vi kommer berätta lite mer om Swift och vad det är för något och så sen, lite senare. Men Fredrik har tagit sig fram i täten och ligger där tillsammans med en hel del svenskar, men vi har även norrmän, fransmän, spanjorer, belgare, slovak, en italienare ser vi, en portugis. Väldigt roligt att se ett så internationellt startfält, och alla de här som kör i samma kategori ligger ju då på samma watt per kilo ungefär när man har räknat ut det, och watt per kilo är någonting som är väldigt viktigt för att just hamna i rätt gäng inom Swift. Vad roligt att få se starten. Vi ska se här också. Vi har knappt en minut kvar till damstarten här, så vi kan väl hänga kvar lite i C-gruppen här. Det gör vi. Än så länge. Jag ska fixa lite volym här med serien. Jajamän. Om vi kan göra det. Det här är första gången vi kör, så ni får ha väldigt överseende med både teknik och vad vi står och sitter och babblar om. Det här gör vi så gott vi kan, och så kommer det bara bli bättre, det kan vi vara säkra på. Men här har vi damerna, vi hoppar in där nu så ska vi se. Mm. Vi har 35 sekunder till start ungefär. Härligt. Då är det samma sak här. Damerna kommer nu att vara utspridda i olika kategorier. Vi har en hel del damer som kör, men de är ju lite färre till antalet. Men bana som ändå inbjuder till att man ändå vill ligga ihop och köra tillsammans. Men ser här direkt att vi har Emma Belfort här som vann uppvisningstävlingen eller inbjudningstävlingen här nu på Swecup när det inte cykelmässan blev av. Hon solo körde, så vi får se hur det går för henne. Där. Här kan ni följa. Och precis, alltså det är nästan som en kopia då av herrarna. Då går man upp på 400 watt. Titta här, så är ni 300 watt. Och sen lugnar ner sig lite när man hittar in i klungan. Och det här blir riktigt starka åkare, och många som är väldigt både starka och duktiga på att drafta. Och vi har även Claudia Bering med. Jajamän. Riktigt kul. Den amerikanska heter det? Nationella mästerskapstiteln har ju hon. Nu ser du på flaggan på ryggen. Mm. Jag ser inte henne i listan dock. Är det inte, är det pizza här? Ska se. Eller är det, jag tror att det är Pitzer. Ja, det är det. Mm. Var jag som. Exakt. Från Evok. Det är också ett proffsteam. Det är riktigt roligt att se. Ja, härligt. Och ni kommer att kunna se mycket detaljer nu. Ni som inte känner till Swift, ni kan alltså se vilken watt den personen man följer pressar upp i vänstra hörnet. Ni ser även vilken kadens den ligger på och vilken puls den har just precis då.
Ni kan också se lite då i mitten längst upp vilken kilometer i timmen man kör i, alltså vilken hastighet, och hur långt man har kommit på banan. Vi ska alltså köra 30 kilometer idag, så att vi är verkligen ute i början här. Nu hänger inte riktigt den. Jo, det gör. 800 meter är vi framme i nu alltså. 300 höjdmeter ska plockas. Det är ju en liten en stigning. Och härifrån den här portalen då, som kallas Queen of Mountain-portalen i det här fallet då, där indikerar det att det är högsta punkten, och så blir det brant nedför. Här är det läge att ligga med och drafta. Ni ser hur hastigheten höjs upp. Kommer upp i en bra bit över 50 km i timmen. Swift jobbar ju ändå med algoritmer som är väldigt, väldigt efterliknande med utomhuscykling. Så att det ska motsvara att ligga och pressa samma sorts watt då, under samma förutsättningar. Så ska det vara avspeglat då inne i Swift. Nu är vi tillbaka och följer A-herrarna. Då ser ni att det har bildats en klump, och alla är ju verkligen tight. Och det gör att hastigheten på den här klungan ökar och ökar och ökar. Och de är alltså uppe och pressar över 50 km i timmen, och man är ofta framme och växeldrar lite granna. Och ibland är det folk som inte vill gå fram och dra, som hamnar längst fram för att man kommer med sån aggregerad fart bakifrån då, och draftar framåt. Och det hjälper ju då såklart klungan att sticka iväg. Och de här har faktiskt då nu redan hunnit köra mer än tre varv. De är ute nu och ska ut på tredje varv, eller fjärde varvet nu. Och det ser ut och även här är ju internationella åkare med, men vi har ju väldigt mycket blågult i toppen, helt klart. Och det är kul att se. Lite norskt också på startlinjen. Jag har hört rykten om att Gröndal är med också. En person som vi verkligen ska hålla ögonen på. Flera norrmän som är riktigt, riktigt bra. Men just Gröndal har vi hört också sitter isolerad i Andorra och swiftar. Vad gör man inte för att få riktigt bra träning? Och det är ganska hårda regler runt om i Europa att man inte ens får vara ute. Så Swift är ju verkligen det som gäller nu. Jag tänkte faktiskt snabbt, Martin, du får klicka hur du vill. Jag tänkte faktiskt nämna, det hann vi inte under introsnacket. Nu hade vi kort introsnack. Men det här med coronaviruset och covid-19. Man vet inte var man ska börja när man börjar prata om det. Men jag ska fatta mig kort, och vi får hoppas på det bästa men planera för det värsta. Och det betyder lite det här med, man förväntar sig kanske att Swift ska funka hur bra som helst nu och att allting ska vara perfekt, men även Swift har anställda som har ändrat sin vardag, och det är inte riktigt så som de har tänkt. De får inte jobba på kontoren i USA, flera länder också annars. Swift har kontor, stänger, alla ska jobba hemifrån. Tur i oturen då att Swift är ett onlineföretag så att säga och kan det här väldigt bra, men det är fortfarande många som har anhöriga som de måste ta hand om, och det roterar folk hit och dit av olika anledningar under den här svåra tiden. Så att vi får ha överseende för det. Men en stor eloge till alla, och då menar jag även er åkare ute och alla som tittar nu, att som hjälper till under det här med coronaviruset, och antingen aktivt eller faktiskt då passivt genom att stanna hemma till exempel, eller ja, i alla fall inte sprida på sjukdomen så mycket mer. Bra. Med det sagt så ska vi tar vi en liten snabb titt i D-gruppen här bara. Ja, det är kul att vi kan hoppa runt och titta så här. Ja, det är riktigt trevligt tycker jag. Vi kan följa alla klasserna i princip. Ja, vi kan följa alla klasserna. Så det är inte ens i princip, utan vi följer alla klasserna så gott vi kan under racet här. Jajamän. Ja, det är fantastiskt. Och här ser vi också då en åkare som kör för Team SZ. Men Team Swedish Swift, vi har massor med svenska lag. Och vi ska verkligen highlighta den här otroliga utvecklingen som har skett senaste året. Och det kommer att fortsätta. För att om vi tycker att vi har många svenska lag och internationella lag i Swift nu, så kommer det att öka och öka. Och det är, ja, vi kommer nog skratta åt det om några år, hur det såg ut i början. Men här är fantastiskt att se hur team växer fram. Och vi har många startande från
Team Turbo Uppsala. Vi har några från Activitus. Vi har sett några startande från Fusion Development. Innovation har med några till start. Skellefteå, AIK Cykel. Det är också alltså utomhuscykelklubbar då som även kopierar sitt föreningsliv, eller skulle jag på att säga, men i alla fall teamverksamheten och lägger in det på Swift också. Det är fantastiskt. Ett annat exempel är Skoghals cykelklubb. Vi har Team 63.8 North Riders. Stort gäng uppe i Umeå. Team Mustache har många hört talas om också. De finns också med i startlistan idag. Team Utan Gränser. Utesport. Kan ju vara så också. Cykelbutiker eller idrottssportbutiker som till exempel då också vill synas och göra team, ha teamverksamhet och knyta an sig åkare. Fantastiskt roligt. Vi ska gå igenom lite fler lag och team sen, och vi kommer ju se också i listan vilka team man kör för. Man brukar ofta lägga på en liten tagg efter sitt namn, som ni ser också. Yes, nu är vi tillbaka i B. Nu har vi B-gruppen. Nu är fronten på B-gruppen här. Jajamän. Ja, här går det riktigt fort också. Vi sa att A-gruppen var uppe i 50 km timmen, men här har de ju precis varit i backen och fått upp fart. 57, 56 km i timmen, 9 km körda. Pulsen är uppe på 174 här på Svensson. Och Team Nar, det är ett nytt team som jag inte har sett. Verkligen. Kolla här. Ska hitta lite här på Swift Power samtidigt också. Kul. Det går ruskigt fort i B. Ni ser bara ett tecken på det också. Det är klart, på den här banan går det ruskigt fort, men ni ser pärlbandet bakom som tappar, och tappar man tåget då är det kört. Den här klungan som ligger först, de är väl säkert en 40-50 stycken här i den här klungan. De har sån hög hastighet, så har man 10 meters lucka fram så är det bara fullt blå som gäller för att komma in i draften igen. Så tyvärr då för den gröna plutten nu som ni ser, så ökar ju bara avståndet, och då har tåget gått, så att säga. Och det gör också att det finns möjligheter på en sån här bana och liknande att köra lite mera stötande taktik och trycka på i omgångar för att få bort då eventuella åkare som sitter och sover längst bak och inte är med på det. Hoppar vi ut till C. Vi ska göra det. Kungsbacka också såg vi där. Kungsbacka cykelklubb. Flera med där också. Kul att se. Här följer vi nu en spanjor. Ligger alltså och pressar 4,5 watt per kilo. Då undrar man ju hur det är ens möjligt när man ska ligga betydligt lägre om man är B-åkare, men det blir lite extra hårt just uppför. Många kör generellt lite hårdare uppför för att hänga med och för att eventuellt då utnyttja, antingen att utnyttja att man är lätt i kroppen och kan trycka på, eller stark uppför rent allmänt mentalt, trycker på, men framförallt då för att göra mera skada mot konkurrenter. Här ser vi att gruppen har minskat ner ganska rejält. Och här har de också bara kommit 9 kilometer. Så att det här ska bli intressant att se. Och ju mindre den här klungan blir, det här är roligt på den här banan, att ju större kommer ju uppsamlingsklungorna bli bakom. För att varje gång det tappar av folk så kommer de att fångas upp av stora klungor bakom. Men vi får se här hur de måste ju organisera sig också, de mindre klungorna bakom. Generellt så brukar det ofta vara så att första klungorna håller hela vägen in i mål, men det kan hända saker, och vi ska väl fortsätta. Det har bara gått en tredjedel av hela banan hit. Jajamän, vi tittar till tjejen också när vi ändå är igång. Ska vi se hur det går. De är ju, det blev ju en liten miss här från, eftersom det blev så stressigt med eventet här, så att tanken var att damerna skulle köra ett massstart allihop, så att tyvärr ser vi bara A-gruppen här idag, men till nästa vecka lovar jag att fixa ihop det så att alla kör ihop, så blir det lite roligare. Äntligen tröst är ändå också att på den här banan så hade det ändå splittrat ut sig ganska snabbt. Och det är klart att vissa B-åkare kan då dra fördel av att det är gemensam start, eller C-åkare eller D-åkare för den delen, att vara med i framförvarande kategorier och drafta med. Det här blir lite mer fair, så att säga. Så att här, de som kämpar om poäng här nu då, de kommer ju
och det är på rättvisa förhållanden så att säga. Men det är helt rätt som Martin säger, det kommer vara betydligt flera med framöver också, och den här kuppen kommer att växa i popularitet, och då hoppas vi också att det kan ses som någonting positivt då för damerna att få köra riktigt många ihop. Och det finns ju många banor som vi kommer ha i den här serien som kommer att vara passande för flera att vara med längre så att säga. Den här är tuff. Om ni märker nu, det här är inledningen på varvet, så ser det ut att gå upp för och ner för och upp för och ner för, men det går mer upp för än ner för. Den här är riktigt kul, den här banan tycker jag. Mm. Upp och ner här, och sen kommer den skarp sväng här borta, så det suger till rätt så rejält. Nästan ja. 5-6% precis när man svänger in på vägen här framme. Ja, och här var till inte, och med 10%. Den, varit... ja, den är grym den här, jag gillar den ja. Verkligen. Den har inte varit med så länge den här banan. Ja. Precis. Den har inte varit med så länge, 2 kilometers varv, att det kan vara så roligt. Och det finns många olika sorters event som man kan köra, eller koncept som man kan tillämpa på den här banan. Man kan ju ha poängsättning också uppe på topparna, på toppen då. Queen of Mountain-portalen som det kallas i det här fallet, eller King of Mountain för Arma. Ja, tillbaka jag. Till fronten av A sitter vi med nu igen. Ja, mycket blågult i toppen som sagt. Vi har med en portugis och en britt här i absoluta täten. Sen ska vi nog kunna se lite längre bak i fältet, så har vi med fortfarande Jansen är med. Ska se om vi har med. Ja, sen ser vi många. Här har vi Team 63-8-0. Jajamän, här har vi Niklas Ahlqvist. Kul att se. Riktigt stark åkare. Fantastiskt. Och ligger ändå på behagliga 167 i puls. 168-169. Ja, det går lite upp och ner där. Har vi en liten utbrytning? Tycker jag det ser ut som 22 sekunder fram, eller? Eller vad är detta? Är de bak? Nej, de är bak. De håller på att bli varvade. Jajamän. Nej, det är rätt. Det får man ta med en nypa salt här i höger kolumnen. Ja, så... man får kolla distansen. Tänkte säga, det var jag som... Jajamän. Nej, men det är 13, helt precis. Jajamän. De är på gång att bli varvade. Ja, här har vi täten och det är helt rätt. Det blir ändå lite utbrytningar. Här har vi Martin Olsson som är framme och trycker. Wetterhall strax efter och ligger och lurpassar. De här gillar att trycka på och grilla klungan och få klungan. De här grabbarna får ju nästan kick av att göra klungan mindre och ändå då offra sig själv och bränna sig. Men så åker de in och draftar bakom här, som Alexander Wetterhall till exempel. Lägger sig och draftar. Draftar på 375 watt, jag vet inte. Ja, men förhållandevis, om vi ja. Ska säga det. Det är helt rätt. Ja. Starka killar. Absolut. Men om vi tittar på Alexander Wetterhalls watt per kilo i högerspalten, så är han nere nu på 3,8. Han har en högre snitt med watt per kilo på en timme, så det här är att verkligen vila för honom, och det är helt sjukt. Men det är faktiskt alla de här herrarna som är med i den här frontklungan ligger alltså bekvämt och kör på 4,5 watt och uppåt i en timme, och det är absurt starka cyklister. De vet hur man trampar runt pedalerna, absolut. Men och det finns mycket folk som undrar, är det ens möjligt? Alltså, det här kan inte stämma. Gör de det här utomhus också? Absolut, det gör de. Utomhus kommer in en hel del andra faktorer som gör att vissa då är bättre utomhus. Det handlar om kurvtagning, teknik, mountainbike, där det är extremt mycket teknik. Men även landsvägscykling. Det är oerhört mycket skillnad på att cykla utomhus och ligga så här. Om ni också tittar hur nära alla ligger här, så är inte det riktigt verkligt, utan det blir en annan sorts teknik i Swift. Och det, vissa hävdar att Swift är ett spel, vissa hävdar ändå att nej, men det är cykling, det är en disciplin i cykling, och det vi får köra på. Nu ser vi då ett ryck här, och då kan vi snacka en annan watt per kilo. Ni ser själva i högerspalten orangea siffror, det betyder över 8 watt per kilo under en längre tid. Och när det blir en sån här utbrytning så sitter ju de andra bak. Antingen sitter man alldeles för långt bak och inte riktigt ser vad som händer där framme, eller så sitter man långt fram och får väldigt fortfattat beslut. Ska man hänga med på det här, eller ska man låta utbrytningen gå och sitta med i klungan och hoppas att det inte händer? Återigen, titta på översiktsbilden. Rejält utdraget. Och vi har några som försöker att ansluta, men...
Alexander Wetterhall, han har bestämt sig. Han tänker göra det surt för även de som försöker att komma ikapp honom. Ja, det är häftigt att se. Och ni ser nu också, det här är ett kritiskt läge. Här har bildats det mindre klungor bakom på översiktsbilden. Det är svårt att se så långt bak här på den stora bilden. Men titta på översiktsbilden så får ni se, ni som följer, hur... Nu syns det bättre. Ja, det var jättebra. Vi ser ovanifrån. Nu ser vi då spruckit av en klunga till där. Det var väl det Wetterhall var ute efter att minska ner fronten här kanske. Mm. Det är otroligt att en person kan göra det också. Samtidigt så kanske han ändå har bränt ganska mycket av sina kort då för en eventuell spurt i slutet. Men man får se. Glida bak här. Nu kommer ju inte Alexander vara så sugen på att gå fram igen och köra lika hårt igen. Utan nu behöver han ju återhämtning. Så nu lägger han sig tryggt. Men då kanske nästa utbrytning kommer och då en så kallad counterattack. Vi har kört 18 kilometer, det är 12 kilometer kvar. Nu har ni gjort er bekväm, eller ni som tittar har gjort er van med hur banan går och den är inte krångligare än så. Det går runt, böljande, runt. Ja, böljande uppåt, brant nedför och lite kurvor. Vi ska se. Jag tänkte vi skulle kolla in här. Nu hoppar vi och byter klass här, ja, precis. Bara titta till lite hur det går. De ser ut att hålla bra ihop fortfarande. Delgänget också. Här ser man ju verkligen vad som händer ifall det blir mindre klungor. Då är det mer viktigt att hitta en rygg. Om ni tittade på A-åkarna förut så är det en helt annan sorts Swift-teknik när man ligger mitt i klungan och ska ha marginal 30 meter framåt och 30 meter bakåt. Här handlar det om meterprecision för att gå upp i ryggen. Och ja, det är fantastiskt kul att se. Ska vi kolla till tjejerna med? De har kört 13 kilometer nu, tjejerna. Vi ska se här, vad har vi dem? De har vi här. Och sen ska vi låta tittarna se det. Vi ser också så vi inte sitter här och tror att vi sänder ut något vi inte gör. Men nu är vi över på tjejerna. Jajamän. Vi följer Emma Belfort alltså, som just nu ligger i en position där hon kan drafta lite granna. Vi ser att de är fortfarande, om ni tittar i högerspalten här så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken med i, och det är faktiskt allihopa då. Så alla som startade är med i den här, och det är A-kategorin som vi pratar om, alltså från 3,7 watt per kilo uppåt. Och nej, häftigt att se. Det här är väldigt rutinerade swiftare som vi har att göra med. Kågström, Delin. Riktigt härligt att se. Kågström kör för Skellefteå AIK. Och ja, det är... Sen har vi ju amerikanskan också. Det är kul. Hon kommer ju vara med i tävlingen. Nu sticker Emma. Ja, nu har vi tryckat här. Ska vi se om Kågström kan svara. Här gäller det ju för Kågström att vara snabb och nypa till då för att hänga med. Nu ser ni, går upp och tar lite lugnare nu. Så det var ett litet fulryck. Så att det var ett lite konstigt plats att sticka på liksom just där. Men och nu får skynda på lite för de andra kommer med fart också. Så att det gäller ju att täppa till där och se. Men ni ser bakom Emma så är det några till. Så det kan vara så att de teamkör här lite eller så. Det är fantastiskt. Det är väldigt dynamiskt, böljande, och det ser ni ju även i investeringsmässigt. Det går lite fram och tillbaka. De genererar upp hastighet och passerar varandra. Nu börjar fältet bli samlat här, även om några får lida lite mer. Hoppar över till B här där. B-kategorin. Snart uppe på 20 kilometer här ser det ut. Ska vi be dig Martin att hoppa bak lite just för att se i det här läget när det börjar spricka av lite bakom. För här har de också kommit här, ner på precis. Om vi bara tittar här lite så ser vi just att det är två personer då som får jobba väldigt mycket. Vi har både den här italienaren då, Tura, och sen har vi i högerspalten kan ni se vilka som ligger omkring. Ni ser 0000, det är alltså de ligger ungefär precis bredvid då. Då har vi en från Holland och vi har flertalet svenskar som ligger. Nu börjar de samla ihop sig då för att göra en sista ansträngning för att försöka trycka ikapp, och det är riktigt höga watt längst fram som pressas.
och de är uppe på 4 watt per kilo, men det är ju så förargligt då att man, det blir väldigt, väldigt svårt när man ser den här stora klungan där framme som ändå sticker iväg. Så att, ja, surt. Ja, man ser, ja, jag vet känslan precis liksom. Man ser den bara glider iväg och man tycker man trampar, trampar, trampar. Men man, ja, man måste hålla så mycket högre watt för att komma i fatt igen. Så att det, är inte, ja, det är inte många som åker när det väl liksom spricker av. Nej, så samtidigt när ni såg nu hur Vetterhall i A kunde ligga långt fram och leka där framme, så är det ju för 99% av alla swiftare väldigt, väldigt mera det här scenariot att man ligger längst bak och precis försöker hänga med de som är starkast längst fram. Samtidigt så är det ju väldigt, väldigt fördelaktigt att kunna ligga med bakom riktigt bra och starka åkare och bara drafta, drafta. Vi pratar alltså mer än en watt per kilo i skillnad. Att ligga bakom och drafta, beroende på vilken hastighet och lutning såklart. Så, men alltså generellt, en watt per kilo sparar man på att inte ligga först och dra, eller kanske ännu mer just. Här ser ni hur brant det är nedför. Upp i högra hörnet ser ni minus 5%. Nu är de nere på, snart nere för backen. Man ser profilen där. Kommer de ner så kommer de ut med fart. B-åkare här som åker i 53 km i timmen. Och gruppen har blivit betydligt mindre. Ni ser det, pärlband fortfarande som håller ihop, men bakom så är det enskilda åkare som då håller på att tappa, för de håller ändå nästan samma hastighet, men sen inser de att repet har gått, och så om de inte lyckas trycka till, och då är det ju en rejäl spurt på över 30 sekunder som krävs i det där läget nu som vi ser. Men vi följer tät klungan här. De har alltså åkt 21,5 kilometer, så nu är det bara 8,5 kilometer kvar. Börjar vi närma oss målgång, ja, faktiskt. Vi tar en snabb titt in i C bara, sen tror jag vi hoppar tillbaka till A-gruppen, för det som sagt, det går ruskigt fort. Absolut. C-gruppen är på väg neråt nu. Vi är fortfarande med i täten här också. Vi ska se om vi är med i täten, för nu tror jag att det har spruckit, ja, av framåt. Vi ska hoppa fram, för nu har nog Fredrik Örnlind svårt att hänga med. Och så ska vi se. Ja, nu varvar vi runt lite. Ni får överseende för det. Det är helt okej. Och 18:e plats. Vi ska ta små steg framåt härifrån. 19,4 är vi här nu. Ja. Ah, ja, ja, men det är bra. Det är bra. Nu är det topp 10. Lite till framåt så har vi nog täten här. 8. Det blir svårt när de varvar varandra här. Här har vi. Här har vi dem. Här har vi täten, så det är bra. De har ju kört 2/3 snart. Och ni ser hur de kör på i det olika var inte. Här har vi det gänget. De slår PR hela gänget. Jajamän, de varvar alltså ett varv på 2.37. Det är vansinnigt fort på 2 km med lite kupering. Det här går undan. 46 km i timmen upp här. Ja, häftigt att se. Det ska bli kul att se när de ska in i mål. Men ni får också ha förståelse för att det är varvade åkare. Så när vi klickar runt här nu så kommer vi att hamna lite huller om buller. Men vi ska försöka att följa täten. Och det är bra att vi nu börjar förbereda oss för målgång. Absolut. Ska vi stussa över till A igen? De har 24,2 kilometer, ja, har de kört. Precis. De borde inte ha många kilometer kvar nu. Så nej, nu gäller det att måla. 5 kilometer kvar. Ungefär 29,5 var det för mig. Jajamän. Ja, för de som inte är vana med Swift så kan vi väl ändå kort nämna att man får alltså välja lite hur man ska se ut i Swift. Man får välja sin avatar och lite, just om man vill ha solglasögon, kanske till och med lite behåring på ansiktet och så här i herrarnas fall då. Sen väljer man även vilka kläder man kör i. Här ser ni flera som kör i svenska landslaget direkt, och det är många av dem är med i Team Swedish Swifters då. Men sen har vi även andra som kör i communitykläderna för Swedish Swift Riders. Lite ljusblåare nyans på de kläderna. Sen har ni som sagt de här Umi-gänget då, som har valt att köra i ett annat befintligt teamkit med lite mer röda kläder, ett vitt streck över. Och ja det... Sen har vi Innovation som jag tittar på nu. Han kör i, jajaja, jag ska se om vi kan zooma in hans kit. Det är inte lätt i den här farten. Ja, men jag ser, vi ser det bra. Det är en alien-symbol på ryggen. Och här kan man också undra, vad är det för han cyklar på? Det är en neonlysande. Den kallas Tronbike, alltså konceptcykeln Tronbike. Och Swift Concept Bike. Den går ruskigt fort. Men det finns då också andra cyklar som går ännu fortare. Och då ser ni där att det finns
andra varianter, Trek och Canyon, Cannondale har också en, med flera. Swift har även egna cyklar som ni ser på den som har ett... Två varv kvar nu ungefär, va? Det är 2 kilometer per varv. Jajamän. Här ser vi också i vänsterspalten att de här personerna ligger nere på 2 minuter och 16 sekunder på ett varv. Så att om vi nu bara har 2 varv kvar så är det lite mindre än 5 minuter kvar. Så att nu ska vi följa och ta i mål A-herrarna i premiären. Jag kan nästan nämna det som en prologbana, för det känns lite så när man kör inne i en stad så här på en criterium race, crit race bana. Ja, ruskigt fint. Kolla på profilbilden nu. Uppför, nerför. Ska vi se här. Nu är det ju faktiskt då Innovation som är framme och trycker. Jansen, norrmannen, går fram och höjer tempot. Får göra riktigt, riktigt surt för svenskarna så att det känns. Martin Olsson svarar irriterad direkt. Svarar direkt här framme. Så nu ska vi hoppa fram lite och se lite action längst fram. Vi ska se. Där. Så får vi 2 stycken i utbrytning. 3. Jag ska se om de kommer med. Oj. Så, ja, ja, så. Martin Olsson. Snyggt. Och vilka har vi? Mm, och Jansen. Martin Olsson drog i kapp Jansen och spurtade om direkt. Nu ska vi se om de kan samköra lite här. Och nu är det så här också. Det här är faktiskt intressant. Martin bor i Norge, Oslo, Holmenkollen. Och tränar med många av de här norrmännen. Så att nu kör de ruskigt hårt. Nu vet de att det är allvarligt. Ni ser här, Martin åker själv upp i 60 km i timmen. Håller fart ner på platten. Aj, förlåt. Ja, vi ska hoppa. Det är lugnt. Det är långt kvar. Vi hoppade snabbt tillbaka in i B-gruppen här, men vi ska tillbaka, ja, till... Vi kan nämna det att Martin kör ju och streamar på 4 datorer samtidigt. Har 4 olika konton igång för att kunna göra det här. Vi har inte världens möjligheter så som Swift har själva. Men vi försöker att efterlikna så mycket som möjligt. Vi försöker hoppa över till A igen. Här har vi dem och de är ju blandade. Så att nu är vi tillbaka med den jagande klungan. Här har vi Martin och Jansson. Martin har, de har fortfarande en lucka på 6 sekunder. Och luckan blir... Ja, den håller sig ganska jämn. Ni ser, den tickar där på 5 sekunder nu. Går över på 5 sekunder. Nu är jagande klungan rejält sugen på att gå i kapp. Ni ser, de kommer närmare och närmare. Vi passerar målportalen. Här kommer de att gå i mål. Och ni ser, den jagande klungan kommer nu riktigt, riktigt nära. 4 sekunder. Martin lägger sig bakom. Jansen går upp och drar igen. Nu kör de ändå tillsammans och inser att om vi ska klara det här så måste vi samarbeta. Riktigt fint att se. Och bakom har vi nu... Då har vi faktiskt Team Turbo Uppsala som är framme och drar, riktigt starka TT-åkare. Och sen har vi Lundqvist, Sjögren, Öjer är långt framme, Ahlqvist. Vi har många som hjälper till och trycker på ruskigt hårt för att komma ikapp. Och de gör ju det nu också. Precis. Och det är inte långt kvar nu. Vi ska se, vi har... Norén ser vi också, ni kan se på skyltarna ovanför respektive åkare vilka vi har med. Det här kommer bli en otroligt intensiv spurt. Jag slår mig för pannan och funderar på hur jag ska kunna kommentera det här bra. Det är första gången jag kommenterar. Men jag ska ändå nämna det att nu gäller det att hitta draft. Och i vanliga fall så är det helt okej att ligga långt bak. Men när man är 1 kilometer ifrån mål som det är nu, då gäller det att försöka arbeta sig framåt. Här får man lite hjälp med att komma framåt för att det är nedförsbacke. Men samtidigt gäller det då att inte komma för långt fram, utan hålla tungan rätt i mun och verkligen försöka lägga sig så smidigt som möjligt. Här ser vi Samuel. Vi följer Samuel nu, för han är ändå en av favoriterna. Och vi ska se här om Samuel kan börja ta fart nu de sista kurvorna. 5 kurvor kvar. Otroligt samlat fält. Ja, det här blev en rejäl... Det blir en spännande spurt det här. Alltså, otroligt häftigt. Alltså 40 personer i samma klunga som ska nu göra upp om det här. Kanske 30 personer. Jag ser nu inte många kurvor kvar. Vi har en liten, liten högersväng. Chikan här, höger, snabb, vänster. Kommer vänster igen. Sen är det bara en högerkurva kvar. Titta nu hur de positionerar sig i klungan. Nu trycker de allt vad de kan. Och nu gäller det verkligen att ta rygg
igång så länge som möjligt och tajma när man går om. Men ni ser Tobias Olsson, Wigfors, Henrik Öjer. Vi ska se vem som tar det. Det blir Tim Gustafsson. Den otroligt starke Tim Gustafsson. Och ni ser även han fick dra på sig här direkt efter målgång. Den orangea tröjan som indikerar att han var snabbast på ett varv också. 2:17. Ja, jag tror att vi har... Snabbt in i B-gruppen. Jajamän. De har ett... Ja, sista varvet. Sista varvet. Sista varvet. Otroligt kul att se Tim Gustafsson ta segern där. Snuva övriga premiären. Det var otroligt väl tajmad spurt. Verkligen. Ska gå tillbaka och kika på resultaten lite senare efter snacket. Vi kollar nu på B-åkarna och då ska vi försöka se så att vi inte har varvade åkare mitt framför där. Va? Nu är det en varvad åkare som blir omkörd. Så att nu har vi täten här. Vi kommer ha lite varvningar av åkare här framme också som ni ser på översiktsbilden. Men vi ska försöka att följa vem som tar spurten. Erik är stark, va? Han brukar ligga högt upp i B, vet jag. Erik Lilja är stark. Han har varit lite besviken för att vi startade om serien. Han låg i ledning Spring Series som var. Men han verkar kunna ligga bra positionerad och rutinerad här nu för att kunna ta en bra spurt också. Men ni märker, det här kan bli utdraget. Ja, segrar. Ja, det blir utdraget, absolut. Men det kan ingen aning om vem som kommer kunna vinna här. Ja, ruskigt utdraget. Ni ser på översiktsbilden hur det dras ut. Vilka har vi här? Fyra kurvor kvar. Selstedt, Johansson, Silvén brukar ligga bra till med. Westberg. Absolut. Sen har vi även en spanjor och en fransman som ska vara med och stöka till här. En till spanjor. Två spanjorer längst fram. Men ni ser här vad de trycker på. Ska vi se också. Ni ser uppe i vänstra hörnet vilken watt som pressar. Så ni kommer se hur den skruvas upp hela tiden. För nu är det bara en kurva kvar och sen är det upploppet den sista. Nu trycker det riktigt lång spurt här. Och det är just Erik Lilja som trycker lite för tidigt. Och vi ska se om det inte är Johansson eller Askrot. Oh, Selstedt också kommer fram. Vi får kolla på mål. Foto höll jag på att säga, men på Swift Power lite senare. Men det var de tre det stod mellan. Det var stenhårt över mållinjen. Fantastiskt kul. Då ska vi se. Ja, C-gruppen har kört 26 kilometer. Det är nog de som är på tur. Damerna hade bara kört 22 någonting. Så att, jajamän, vi växlar då över till vi kör över till C-gruppen här. Och så ska Håkan vi... Axelsson i fronten. Så, ja, och Tjäder, Nell brukar också ligga högt i C. Jajamän. Ja, det är många kända namn här. Och han kör för det nystartade Team Aron som Barncancerfonden teamet. Fantastiskt. Vi nämnde ju det att det var många team som bildades på grund av föreningar eller klubbar, alltså föreningar, klubbar eller sportbutiker eller liknande, men eller företag. Det finns ju också ideella eller välgörenhetskrafter som också kan bilda team. Fantastiskt. Damerna har kört 24,5. Det blir perfekt. Där perfekt. Har vi Belfort gått ifrån. Mm. Hon har skapat en egen grupp med sig själv. Ja, lite föga förvånande. Hon är ju den starkaste. Och så länge de andra inte kan organisera sig bakom så kommer hon dra ifrån. Vi kan kika på det sen lite. Ska vi ta en snabb titt? Ja, vi kan hoppa in och ta. Ja, det är ju ändå 3 kilometer kvar här. Så då kan vi kika lite just på avståndet. Tjuvkika lite här ska vi se. Här har vi då Emma. Och då ser ni i högerspalten att det är inte så långt. Och då är det faktiskt 3 åkare tillsammans. Och vi har Kågström, Embring och ett efternamn som jag inte riktigt vågar uttala. Men ni ser själva här. Och det är Team Kryogen. Det är ett proffsteam. Så att, hon är ju ruskigt stark. Vet att hon kan hålla en riktigt hög watt per kilo. Så att här kommer då Belfort få hårt motstånd av en trio som jagar. Dock har ju då både Elin Eberfelt och Elin Delin blivit avhängda och även regerande amerikanska mästaren Pitzer har blivit avhängd från Evoque-teamet och ligger då riktigt långt efter. Troligtvis har repet gått då något varv där de inte riktigt var med och då tappar man. Ja. Får man köra lite i sin ensamhet och vänta in de andra. Hon är oerhört stark med Emma. Hon ligger på 5-6 watt helt själv och bara mata. Ja.
Och man ser ju också här antydan till mountainbikeåkare 66 i kadens. En landsvägs, inbiten landsvägscyklist hade funnit det mer behagligt att ligga på 90 i kadens. Men det här är skillnaden, och det är ingenting som säger att det är sämre just nu. För det, ni ser ju själva, hon kör ju verkligen solo. Vi studsar över till C igen kanske. De har jag inne på sista varvet här nu. Ska vi se, där har vi dem. Mycket bra. Och här som sagt, de går ihop i varandra, så det är knappt jag att klicka på någon annan just nu, för att vi låter dem passera absolut. Den här gruppen, så ska vi se. Jajamän, de är uppe på den högsta punkten nu. Ni ser, de är uppe på, det blir 0% lutning här, och de passerar då King of Mountain-portalen. Inte mycket för att vara en mountain, men väldigt skönt att vara där uppe, för här blir det nedför. Extra skönt om man draftar lite bakom. Ska se här, jag topp 10 är vi framme i nu. Håkan Lång. Jag tror vi måste hoppa fram lite till faktiskt för att se. Enligt för Swift Powers är Montares längst fram. Okej. Nu ska vi se, nu kommer vi ner på 25 km precis. Ja, så att det är här någonstans. Det är där omkring, ja. Mm, okej. Okay. Ska se om vi kan utkristallisera att det verkligen står en etta också. Aj. Jo, men här. Ja, det här är nog, det är nog bara att den inte riktigt hänger med. Ska se här. Uppdaterar inte riktigt den. Weiss har vi, vet jag, är stark. Ja. Henrik Lång är stark. Vi har... Helt rätt. Vi har en tid kvar att kontrollera också att det här skulle vara täten. Och det här är ju extremt otacksam bana att vara följa folk på. Följa på. Det blir väldigt svårt att veta. Men vi ber om ursäkt om vi ligger fel, men det här borde vara... Ja. I alla fall enligt Swift Power så är vi längst fram. Nu är det spurten här. Jajamän, nu spurtas det. Vi har reservation för att det kan vara folk längre fram. Redan ser vi Strand trycker på rejält, och det är inte riktigt någon som hänger med. Nej, Elfstrand tar nog detta. Jajamän, väldigt fint spurt. Och just det där med att skapa lucka och få så att ingen har rygg eller vinddrag. Fantastiskt bra. Vi hoppar tillbaka till damerna. Nu ska vi se, 14 sekunder och snart bara ett varv kvar. Jag tror att Emma har skapat sig den lucka och behållit lugnet ändå på samma gång. För nu ligger hon på lite lugnare watt, men ändå hög puls. Men jag tror att det här är klart. Och vi kan då följa Emma, men vi skulle också kunna gå bak lite snabbt och se hur den jagande trion, som då ändå kommer göra upp om silvret, ligger till just nu. Så hoppar vi fram till Emma Kågström senare. Här. Jajamän, Kågström vet vi är riktigt dragstark, villig att köra hårt. Kommer köra riktigt, riktigt bra. Ska se här, då har vi ändå rutinerade. Jajamän, riktigt rutinerade bakom. De kommer nog att ligga så här, det kommer inte hända mycket. Så vi... Det kommer bli en sputt mellan dem. Kan ja, det här ska vi titta in sen, absolut. Men vi kan göra så att vi tittar på Emma när hon ändå kommer i mål nu, så att vi får ta emot och ta med målgången här. Ja, det är inte så lång skillnad. Alltså, det är inte så långt emellan dem. 14 sekunder. Emma får inte slappna av för mycket, för att nedför från Queen of Mountain-portalen så kommer den här trion att ta upp en betydligt högre fart. Ni ser dem på översiktsbilden, så är de inte så långt, de har inte så långt kvar till krönet. Men Emma trycker ändå 250-300 watt. Pressar på nedför också, man ser här. Man börjar få bra koll på Swift-tekniken och just hålla fart. Ja, hon har ju en ganska betryggande ledning, känns det som. Ja, absolut. Nu vill också, det är ju också det att vem ska dra i trion bakom. Ingen vill dra, för de vill ju gärna spara sig till spurten de också. Så att Emma gjorde rätt som stack, och hon börjar bli mer och mer självsäker på att hon kan köra den här taktiken. Hon har testat den flera gånger i Pro-Am-sammanhang och sticka iväg också. Och hon lyckades ju även då som sagt på inbjudningsracet då, på Swecups inbjudningsrace. Och det var ju häftigt att se. När hon sticker med 15 km kvar. Ja, det var helt fantastiskt. Det kan mycket väl vara så att hon gjorde det igen här också då. Ja. Med vetskapen och bygga upp det. Men konkurrenterna kommer ju att gå
gå ihop och mer inse det här och veta att de behöver rotera runt och hjälpa till för att jaga den här superstarka cyklist som faktiskt då Emma bevisar att hon är även i Swift. Jajamän, och nu defilerar hon över mållinjen själv, ensam majestät. Ja. Kan ta och klicka bak precis sen när hon kommer in i mål här, så ska vi följa Kågström nu. Ja. Där ja. Inte långt kvar. Det här blir spännande. De har bara en kurva kvar. Vi vet att båda har en bra spurt. Nu ska vi se. Oh, nu trycker båda bakom och det blir nog ändå Kågström som håller så pass hög fart. Anna Embring försökte gå om där, men jag tror ändå Kågström tog silverplatsen. Riktigt roligt. Då har vi D-grabbarna kvar. De har två varv, eller knappt två varv, va? 27,6. Jajamän. Ja, nej, sista varvet måste bli här nu. Precis. Ja, nu åker de ut på sista varvet. Alltså, det är nästan så att man undrar om du har analyserat fram det här helt perfekt. Det här kan ju inte bli bättre att nej. Se. Fantastiskt bra. Nu missar vi, och vi kommer kanske, jag vet inte, du får svara på det, om vi kommer kunna se någon av efterföljande kategorier i damklassen. Vi får se om vi kan förbereda, men nu följer vi i alla fall det. Kan inte byta till dem tyvärr idag. Jag hade inte tillgång till den telefonen. Frun ville inte lämna ifrån sig sin telefon och låta mig ha den. vi lovar med att återkomma med det senare tillfälle. Vi har också sagt att vi kommer följa olika kategorier, för vi kan inte följa alla kategorier. Det blir alltså, eller alla klasser, det blir 8 olika klasser, och dels har inte Martin så många datorer som man kan koppla upp sig på samtidigt, och dels så blir det väldigt rörigt och spretigt, så för att ge er bra show då och bra alltså kommentatorjobb, så kommer vi att fokusera och rotera runt lite, men det kommer vi att annonsera lite innan. Nu ser ni här hur Jan Röd får trycka på, Hansen får svara bakom också. Nu gäller det inte sitta och sova, för nu är det några som är sugna på att göra riktigt surt och alltså testa på det här med långspurt. Nu hade vi också misstänkt att vi har några längre fram för Swift Power. De som inte, ja, de är inte med på Swift Power i så fall. Jörgen Hansson har vi här i den här klungan. Ja, bra, bra. Vi har Kristoffer Stenbeck och vi har Peter Janerö. Det är de som är överst på scenen. Vi ska koncentrera oss på helt rätt. Vi ska, det förklarar du också då i sådana fall. Ja. Då har vi flera som inte var med på Swift Power. Som, de som är förmodligen också kanske över kategorin. Så kan det vara. Så kan det vara. Vi har Emil och Peter i fronten här. Emil 45-46 heter han. Mm. Jajamän. De har en liten lucka nu, ser det ut som. Ja, de har skaffat sig en lucka, en betryggande lucka. Och det här är ju precis det här jag menar. Det är ingen som kommer kunna gå i kapp nu. För de här har bestämt sig för att köra hårt. Och de bakom får istället försöka klumpa ihop sig och spara sig till sin spurt. 4 kurvor kvar nu. Jag ser här vi kan... Peter trycker på. Vi ser att de turas om och går framåt. När de inte surt för den andra. Ni ser där längst ner också. 2 meter står det bak till Emil. 1 meter. Nu kommer Emil in i riktigt bra draft. 0 meter. Där. Där ligger man i riktigt bra draft. Oj, där tappade han. Ja. Där fick han en så kallad dropout på sitt internet. Det är ju jättekul, precis 100 meter innan sputen. Precis, när man har kört 29,4 och det är inte en ghost power-up. Och Peter i ren lycka här, men också lite uppvisning, så visar han hur stark han är när han trycker på. Och ni ser här i vänstra hörnet att det är över 550 watt. Här är wattmonster på lite kortare intervall. Och där gick han i mål. Peter i mål. Fantastiskt. Här kommer nästa gäng bakom. Men Walesaren, Hopkins kommer i mål. Thomas, Stenbäck, Dahlström, Boulot. De kommer på ett långt led här nu. Långt led och de är riktigt slut här nu. Ja just det, vi hade också... Ja, fantastiskt kul att se vilka spurter och vilken... det var ingen söndagsåkning på den här banan. Det var ju rejält utdraget och den här backen som vi har fått följa... flera gånger nu när de åker upp och böljande upp, för det drar verkligen ut på fältet. Fantastiskt kul. Ja, fantastiskt. Nu är de ute och varvar ner här. Jag tänker mig att efter en sån här urladdning så behöver man köra det. Ska vi gå igenom lite resultatet nu då, Martin? Kolla in lite på Swift Power.
Och de som har kört har ju fått upp sitt resultat på sin skärm när de kommer i mål, vad man då kommer i mål i själva Swift-racet. Men sen är det ju det här med att alla måste ju vara registrerade på Swift Power också, och det är där vi kommer basera vår resultatbevakning. Så att kan stå något annat på era skärmar, men vi kommer att kika nu i Swift Power. Vilken klass ska vi börja med? Vi börjar väl uppifrån, tycker jag. Mm. Vi får fram herrarnas live-resultat. Ska vi se om det har uppdaterats. Ja, måste ju ha uppdaterats nu. Nu vet vi att det är högt tryck. Mycket race som går. Tim Gustafsson på första plats. Jajamän, det såg vi där. Johan Gren, Johan Wigfors, Gustav Wisting, Samuel Brännlund, Alexander Wetterhall och Mattias Lundqvist. Henrik Öjer, Tobias Olsson och Martin J. Är det Martin? Nej, det är inte Martin Olsson 11. Martin J är en annan kille. Fantastiskt. Och vad hade vi då? Bästa norrman, fick vi med någon norrman på topp 20? Vi ska se, nej, det ser tomt ut. 33 plats, Amund G. Jansen. Ja, det var Jansen som drog så otroligt hårt och försökte gå iväg i början, riktigt starkt. Men ja, men kul, då får vi gärna bjuda in ännu fler norrman till nästa deltävling. Det vore väldigt kul att se. För det vet vi att de är starka, de har ju även motsvarigheten då med Kalas Cup heter det. Och där kör de ju riktigt hårt, och där är det ju tvärtom, där är vi i underläge så att säga, svenskarna. Vad kul, men då hoppar vi över till B-kategorin och kollar på resultatet där. Den har inte riktigt uppdaterat, men ser ut som Torbjörn Svensson, John Paul, Andreas Hansson. Ja, jajamän. Då har vi som topp tre där. Så vi ser, vi får... kommer att testa sen i framtida sen och lägga upp grafik och lägga upp resultat också. Ja. Men nu får ni nöja er med det här. Vi hade nog med detta idag att få ihop det. Ja, jag är helt införstådd i det. I C har vi ett gäng B-åkare, så Peter Weiss är första C-åkare i mål. Sen har vi Martin Blomberg, Håkan Olsson, Mats Hagman, Erik Hibsten, Stefan Krona, Mattias Ottevi, Mats Nilsson, Magnus Persson från Kungsbacka, Tobias Odenus. Fantastiskt. Och ni som vill gå in och kolla på de här resultatlistorna själva kan ju alltså bara gå in på swiftpower.com. Och Swift, alltså ZWIFTpower.com. Och kolla då på events result och leta fram. Det är också viktigt att man måste vara inloggad om man vill se de svenska tiderna, annars är allting en timme förskjutet då de visar engelsk tid så att säga. Precis. Men gå in och kika där, och så vi går vidare och kollar. Vi ska kolla också vi ska kolla tjejerna med. D-gruppen hade vi Peter Janeröd, Jörgen Hansson, Kristoffer Stenbäck och Emil Jörgen Larsson, Ribbiker, och sen hade vi en fransman, Michel Senat någonting, och sen en sydamerikan, Rian. En sydafrikan, ja. Det är ju ändå samma tidszon. Och det är ju, men det är ju nästan på andra sidan jorden. Sen Thomas så. Nilsson. Ah, kul. Sen ska vi kolla in tjejerna då, men vi såg ju målgången där också. Men vi kan ju se de andra grupperna i C, eller i tjejgruppen. Jajamän. De har vi inte haft koll på idag, tyvärr. Och vi kan ta damerna i turordning också. Vi kan ta A i alla fall, för nu har vi fått i mål övriga också. Ja. Ska vi se, för det var lite kamp om de positionerna där i slutet. Och... rätt som du säger, Emma Belfort tog en överlägsen seger ändå. 14 sekunder får man ändå säga är överlägset på ett kriterium race, men alltså crit race. Men där bakom så var det Malin Kågström som tog det, och hon gjorde det med ungefär 30 tusendelar. Stämmer det? Ja, 300 delars marginal före Anna Ring, som var så nära, men Kågström lyckades med spurten och lyckades hålla de andra bakom sig. Och fyra så hade vi då Vi Nguyen. Ja, jag vet inte hur man uttalar det. Ni får skratta hur mycket ni vill. Ja. Men på femte plats har vi Angela Pitzer
och hon är ju då alltså regerande amerikansk mästare, så vi står oss väldigt bra där. Roligt att se att Sverige är så långt i framkant. Och sen på sjätte plats Elin Delin och sjunde plats Elin Ebefelt. Kul! Mm. Och här, på watt per kilo så ser man ju mycket riktigt att, att en liten kuriosa här då, att Emma Belfort snittar alltså 4,7 watt per kilo. Och men de andra är inte långt efter, och hade de kunnat organisera sig så hade det kunnat gått. Jajamän. I B har vi Anna Karlsson och Åsa Fast Berglund. Mm. Jag ser det att Anna Karlsson har varit i mål, och Anna Fast Berglund kan ha brytit redan ganska tidigt, tror jag. Mm. Ser men betydligt fler åkare. Ja. Oj, här har vi också. Och här har vi finished på nu allihop. Precis. Anna. Ja, precis. Ja, sista platsen är, väntar vi in alldeles strax i mål här. Men vi kan börja läsa, och det är resultatlistan är i och med detta klar. Och då har vi en seger för Hanna Andersson. Riktigt kul. Hon vinner alltså. Och där var det en riktigt stor klungspurt. Så att på samma sekund och strax efter Ann-Louise Ingvarsson, Malin Bengtsson, Susanne Nystrand, Therese Kaldegård, Eleanor Samils och Jessica Niklasson ifrån Team Ljungskog står det här också, ja. Hon har inte med teamet då inlagt i Swift Power, men det skriver hon ju tydligt. Oh. Och så Anna Kerver i, ifrån Team Swedish Swifters. Och där är hon i mål också. Ja, häftigt! Mm. Och det har vi inte i mål ännu. De har en kilometer kvar, ser det ut som, hon som leder, Pia Hjelmar. Yeah. Jajamän. Och det här ska bli jättekul att följa dem framöver. Vi kommer att koppla upp oss så vi kan följa på samma sätt som vi nu följer herrarna, ska vi kunna följa damer också. Och det kommer att bli rejält mycket flera damer som kommer med. Det här kan vi ju nämna, Martin, att vi fick ju inte upplagt ens en damkategori för ens någon timme innan start. Så att det var inte lätt. Vi hade många faktiskt damer som startade som inte var på Swift Power heller, som startade i en annan damklass i herrtävlingen så att säga. Och det, så ska det ju inte vara sen på sikt, utan då har vi för avsikt att köra uppdelat A, B, C, D och kanske då till och med gemensam start, så vi får riktigt härlig Swift Racing. Ja. Kul! Och med det, ja, vilken premiär. Ja. Vi får runda av. Vi rundar väl av, ja. Jag har kört slutskärmen och hoppas ni gillade det här, och vi är tillbaka om en vecka igen. Jajamän, samma plats, och tipsa gärna andra om det här, antingen att man kör det eller att man tittar på det, så vi, det här till att bli riktigt stort, för det här är framtiden, absolut. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat och sett på det här. Tack och hej.